Hej allihop! Nu är det lördag och jag kom alldeles nyss hem. Och det är så skönt att vara hemma, för ja, jag var ju på fest igår i Lund. Och sen blev det att jag stannade i Lund och sov där. Och nu åkte jag hem i mina festkläder som ni såg. Så det var, gumman, så det var så galet skönt att få ta av sig festkläderna och duscha. Gumman! Jag vet inte riktigt vad hon gnäller om. Och alldeles strax så kommer min stora syster hit. För jag ska sminka henne. För hon ska på någon fest ikväll. Och då ska jag faktiskt passa deras vovve. Och sen i natt så har jag lovat att jag ska hämta dem i stan. Köra och hämta dem. Snäll som jag är. Så hon kommer alldeles strax hit, som sagt. Så ska jag sminka henne. Och sen efter det så drar hon iväg på festen och jag kör hem till henne och passar hennes vovve. Så det är dagens planer. Men det var en jätterolig inflyttningsfest igår i alla fall. Gumman! Ja, jätterolig. Lyckad fest. Så ja. Nu ska jag bara fläta mitt hår och sen som sagt ska jag sminka min stora syster. Så jag pratar med er igen sen. Nu är jag hemma hos min storasyster och hennes pojkvän. Och de har, jag har precis släppt av dem på stationen för de skulle ta tåget in till stan. Så nu är jag här och är vovvevakt. Och jag har även beställt kinamat som jag ska hugga i mig nu och dricka lite cola till det. Och ska nu sätta igång någonting på Netflix, tror jag. Sen har jag även varit och köpt cheddar popcorn och kexchoklad. Så vi ska bara ha en riktig myskväll. Ja. Okej, nu får du lugna dig för nu ska jag äta. Så, ja. Det var en liten uppdatering. Survive without this dream.